Ja, näst på tur har vi Niklas Höglund från JLL som ska ge lite bild på hur marknaden ser ut. Ja, tack Rod. Jag sa precis innan vi drog igång att undrar om vilka var som lyssnade på mig i november. Så vi får se lite upp till bevis. Jag kan inte säga att det ser så himla mycket bättre ut. Eller jag kan börja med att inleda att vi, när det gäller fastighetsmarknaden så vi på JLL, vi jobbar ju både i transaktioner och värderingar. Jag jobbar ju kanske lite närmare transaktioner, vilket gör att vi är lite, vi ska inte slänga sten i glashus om jag säger någonting negativt om värderare och att det är en viss eftersläppning. Jag har lite problem med ljudet, så jag vet inte riktigt om det är igång. Får prata lite högre. Är den inte på? Jag tror jag kollar där. Det är en mjutknapp. Grymt. Sorry, ursäkta. Vi gör så här. Så jag får gärna byta ficka. Okej, okay. Han byter ficka. Ja, nej, precis. Åh, nej, det var mitt fel. Lite skit bakom tangenterna där. Men Niklas Höglund, jättekul att vara här. Börja om lite grann. Pratade i november. Vi på JLL jobbar ju med en hel blandning av både transaktioner, värdering och analys och även på hyresrådgivning. Och när det gäller fastighetsmarknaden, jag tänkte belysa egentligen tre eller fyra viktigaste benen. Och i november när vi var här så pratade vi om den onde, den gode, den fule. Och den onde, det var ju aktiemarknaden och kanske även räntemarknaden. Den gode var hyresmarknaden. Den fule var ju snarare transaktionsmarknaden. Och jag skulle säga att det här består ganska mycket när vi tittar in i första kvartalet och första halvåret. Vi har fortfarande en väldigt tufft makroläge även om vi börjar se ljusningar. Så jag tänkte prata först lite grann om det. Sen tänkte jag gå in på liksom transaktionsmarknad och hyresmarknad och sen avrunda med den noterade miljön. Lite återkopplat till en del och de bolagen som var här utifrån historiska siffror. Jättesnabbt makrobilden. Vi vet väl alla att BNP-utvecklingen ser ju inte jättestark ut kortsiktigt. Här fick jag inte med den bilden. Ja. Riksbanken själva tror ju att det går ner med 0,7% i år och sen ligger omkring 0,2% nästa år. Och jag skulle säga att i Sverige till skillnad mot övriga Europa som har faktiskt reviderat ner BNP-prognoserna. Det är någonting som oroar mig lite grann. En stor anledning till det är ju den svaga bostadsmarknaden som fortsätter att trycka bilden. Så att allokeringsmässigt så är ju makrobilden nu faktiskt någonting som är lite negativt när utlänningarna tittar på Sverige. Tittar vi på ränteläget så ser vi en viss stabilisering, men det har varit lite för volatilt för att kårköpare ska liksom slå till. Det har ju fortfarande varit kanske lite bättre avkastning på obligationsmarknaden. Det som har begränsat det. Däremot så ser vi liksom att sysselsättningen fortsatt hållit upp. Och det kan man säga när man tittar på hyresmarknaden så är det ju fortsatt väldigt bra drag. Aktiemarknaden och liksom även direktmarknaden väntar sig en viss avmattning. Då, framförallt på de kommersiella segmenten. Medan det är ju, snart så ser det ju riktigt attraktivt ut relativt i alla fall för bostadssegmentet som är reglerade hyror. Men vi är inte riktigt där än. Varför titta så mycket på BNP? Jag tog med en liten graf från MSCI. Ni får inte liksom kopiera den utan deras medgivande har jag blivit tillsagd. Och här ser man ju att totalavkastningen landade på lite plus förra året. 2,6%. Nu ser du BNP som är linjen här ut att komma ner på minus och kanske riskera på minus även 2026. Så det här är någonting som vi bedömer kommer att begränsa totalavkastningen. Och vi ser ju att det framförallt är drivet av stigande avkastningskrav i marknaden. Så det är ju räntor i kombination med en högre räntor i kombination med en svagare konjunktur. Normalt sett ska ju räntan gå ner när konjunkturen mattas av, men vi är inte riktigt där än. Förhoppningsvis, i alla fall under nästa år, så borde vi få stöd för räntor. Korta räntor och långa räntor. Här ser vi att det är ganska stor bild på plupparna här. Det är Annika Winst på Nordea som fortsatt tror på 2% ränta under nästa år. Man har skjutit på det lite grann. Lite grann samma scenario som Sven Olofsson var här och liksom presenterade tillsammans med mig i november.
Problemet är att båda har en ganska försiktig syn på makro. Det är det som ska dra undan mattan. Så får Annika vinst rätt och så kommer ju ja, och räntorna går ner. Då är det ju de kommersiella segmenten. Det gäller att man kan hålla i och inte få vakanser eller sjunkande hyror i ett sånt scenario. Det blir som det viktiga. Och det blir en relativ vinnare mer för bostadsrelaterade bolag. Men på vägen här så är det klart att vi väntar oss fortfarande, eller marknaden förväntar sig, en höjning med 25 punkter i juni. Och sen kan man inte utesluta ytterligare en höjning på 25 punkter innan det börjar plana ut. Men kurvan här, liksom, vi ser en tydligare liksom, inverterad yieldkurva, en tydligare liksom, förväntning om en nedgång på vägen. Men just nu ser det fortfarande lite för tidigt. Man ska planera för det värsta och liksom hoppas på det bästa. Det är det absolut viktigaste i räntescenariot. Och kortsiktigt kommer det bli värre innan det blir bättre. Och långräntorna till höger, nej, lite för volatilt. Liksom. De var på 2,80 för någon månad sedan. Nu är de på 3,15 och innan det så var de uppe på 3 och, ja, nästan 3,30 när det är samma med skuldtaket då i USA. Så att lite för volatilt. Och varför fick jag inte med den? Nej, det återkommer till det. Kreditspreadarna på obligationsmarknaden, grafen upp till vänster är ju iTrax-index som är alla bolagen. Och där kan man väl säga att kreditspreadarna på liksom, för alla bolag är ju ner. Det ser ju rätt bra ut. Ingen, liksom en liten hicka när det gällde Silicon Valley Bank i USA, men nu har det kommit tillbaka. Däremot så ser vi inte riktigt samma trend när vi tittar på de noterade eller på fastighetsbolagen. Där har ju spreadarna som är de andra graferna, de är ner lite grann i SEK-marknaden. Men ja, och i Eurobond-marknaden ser de ju, ja, har de ju faktiskt ökat lite grann om man tittar på grafen i mitten här med, som är Balder. Man kan däremot konstatera att SBB och nedgraderingen SBB var ju prissatt på obligationsmarknaden. Det var nog inte det fullt ut på aktiemarknaden. Tittar vi på obligationsförfallen och rating som är i fokus. Där är det ju viktigt att komma ihåg att det är ju de institutionsägda bolagen som står för en betydande del av förfallen som kommer ut. Ungefär 40%, och de jag menar med det är de till höger här. Det är Hemsen, Vasakronan etc. De har ju faktiskt fortsatt kunna emittera på obligationsmarknaden. Och det är viktigt, för annars blir det lite trångt hos bankerna bedömer vi. Ha med lite supportbilder där vi ändå kan se att bankerna fram till Q1 har fortsatt att liksom addera kapital in till systemet. Och det är skönt, men samtidigt ser man ju lite orolig för att den bilden bromsas. Men det är fortsatt omkring 100 miljarder på rullande 12 månader man skjuter in i det. Och en drivare till det är ju väldigt stark underliggande lönsamhet. Det om makro. Och egentligen kan man väl säga att sammanfatta makrobilden med att det kommer bli sämre innan det blir bättre. Vi är oroliga för, vad ska man säga, inbromsning i konjunkturen från kommersiella segmenten. Och i det här läget så är det klart att när räntorna toppar ut, det är då vi förväntar oss att attraktiviteten kommer öka, framförallt på de lite mer lågavkastande segmenten. Bostäder då som inte påverkas av konjunkturavmattningen. Och transaktionsmarknaden, ja, det är volymer då till vänster. Och det är lite ljuspunkter. Egentligen borde jag kanske plockat fram att vi ändå har sett en liten ökning här nu i juni. Det var en lite starkare transaktionsmarknad, en del portföljaffärer som har trillat igenom. Men på det hela taget så är det ju fortsatt väldigt, väldigt tunt. Det var ner med ungefär 76% i Q1 year over year. Det är fortfarande en tuff jämförelse. Vi hade ju de flesta av transaktionerna i Q1 förra året genomfördes ju före kriget. Och egentligen före ränteuppgången, i alla fall den kraftigaste uppgången. Så att jämförelsesiffrorna kommer bli lättare. Men jämfört med övriga Europa så är det ju faktiskt ner betydligt mer. Det var 76% ner i Sverige och ungefär 50-55% ner i EMEA. Så att det är lite mer pressat här. Går vi tillbaka och tittar på med rullande 12 månader så är det också, ja, man skulle kunna säga att vi är tillbaka på den nivån vi såg innan finanskrisen. Eller man kan säga att det är i linje med eller strax under nivåerna vi såg liksom 2014. Så det är den svagaste på 10 år. Och det kommer bli ännu sämre i Q2, allt annat lika. Och vi har ju då justerat upp våra avkastningskrav, grafen till höger. Där kan man säga att vi behöll avkastningskraven oförändrade för bostäder och samhällsfastigheter i Q1. Och det var ju mycket kopplat till de
ja, de försäljningar som vi hade i pipeline när vi såg att köpare och säljare börjar hitta sig. Men det är en extremt tunn marknad. Och jag måste väl erkänna när det gäller samhällsfastigheter som vi klassificerar som vård. Där finns det en del affärer nu som snarare indikerar att den här siffran ska upp lite grann. Och det är en viss osäkerhet generellt kopplat till samhällsfastigheter såklart i ljuset av SBB. Och liksom hur ska vi se på det som fire sales? När kommer de? För de kommer ju behöva sälja. Det är väl lite grann det som håller tillbaka en hel del investerare. Så det blir lite wait and see. Annars så ser vi att det är svårt för köpare och säljare att hitta varandra egentligen i alla segmenten. Och det gäller i högsta grad logistik, där vi faktiskt den blåa linjen, jag kan ju göra så här, det är ju, om jag kan hitta, det är den här. Det är där vi, nej det är inte alls det. Jo det är ju. Den är uppe på 4,75 då för den absolut bästa långa hyresavtal. Vi var nere på 3,50 när det var som lägst. Vi trodde vi skulle justera ner till 3,25 för där låg ju portföljaffärer. Nej, nu är vi uppe på 4,75. Det är jättesvårt för köpare och säljare att hitta. Så det är snarare omkring 5%. Så att det är det. Ja, men kortsiktigt så är det väl det segmentet som där yielden har pressats upp mest. Men då ska vi inte glömma bort att man har haft med sig driftsnettoökningar och en stark hyresmarknad. Tittar vi på kontor i Sverige som referens ut i Europa så kan vi lugnt säga att vi inte, ja, det är inte så att yielderna går upp bara i Sverige utan snarare så ligger vi kanske lite efter kurvan här. Vi har haft ett bra stöd på hyressidan med marknadshyror som har kommit, till viss del har kompenserat. Men det är fortfarande ner rent teoretiskt med ungefär 12% värdemässigt, ungefär i linje. Europa, det är rätt stor spridning som ni ser. Det är jobbigast i Amsterdam och Zürich som ligger i botten. Och Zürich delvis på grund av att man hade börjat på avkastningskrav under 2%. Så att då slår det igenom ganska snabbt. Medan grannen Oslo, då, eller grannlandet Norge, då, har klarat sig betydligt bättre. Mycket drivet av hyresutvecklingen. Och generellt sett ut i Europa så har man då en direktavkastningskrav på, ja, det finns ingen fastighet som reflekterar det, men snittet är 3,9% jämfört med våra 2,6. Tittar vi på ILS globala värld så ser vi en viss stabilisering. Det här är ett index som mäter, ja, bara för att göra det svårt för sig, global bid intensity. Det är egentligen skillnaden mellan köpare och säljare, bid-ask och antalet bud. Och skillnaden i bid-ask blir också lite grann vad förväntade man sig att sälja fastigheten till och vad säljs den de facto till eller säljs inte till. Och då ser vi en tydlig stabilisering, men det är ju det är fortfarande rätt svagt sentiment. Här, skulle man bryta ner det här på de olika segmenten så är det faktiskt det är lite, ja, det vänt upp lite på slutet kopplat till bostäder, men det är ömtåligt och även under 100. Och det är rätt så mycket svagare globalt på kontoren. Och det är mycket kopplat till USA. Tittar vi på hyresmarknaden så visar den då styrka. Det vet jag inte om de här graferna kanske var så tydliga med. Det ser ut som det är ner lite grann på nyuthyrningen, då, den så kallade take-upen. Men det är faktiskt betydligt bättre än vad vi skulle kunna förväntat oss. Vi var rätt positivt överraskade. Vi såg revidering av statistiken. En hyfsad bra trend på nyuthyrningar jämfört med övriga Europa. Men vi är lite oroliga för att det ska flackas av nu. Och sen ser du vakanserna som också, jag menar, de är upp från botten i alla delmarknader. Men de är ju ner rätt mycket kopplat till Stockholm. Och framförallt kopplat till de centrala lägena. Så att vi skulle säga att vi ser fortfarande inga tendenser på sjunkande marknadshyror på kontoren. Däremot så är det ett jättesvagt sentiment från kontorsmarknaden i USA. Och här plottade jag in hur vakanserna ser ut i USA jämfört med Europa och Stockholm och Asien. Här kan man väl säga att USA har ju legat väldigt högt vakansmässigt länge. Vi har jättestora problem med vakanser i framförallt San Francisco och New York. Det här slår på investerarsentimentet. Vi har inte samma problem i Europa och Sverige. Men det sa man ju lite grann om retail också som började i USA och det är där skon klämmer. De stora globala investerarna är väldigt försiktigt inställda till kontor. Det tror vi riskerar och dra upp avkastningskraven lite grann ytterligare in i det här året, andra halvåret.
Och tittar vi på Stockholm, nu var jag kanske lite snäll när jag tog med Central Business District. Det är klart att det andra jämför ju totala. Stockholm på total basis är ju relativt högt ändå. Vi ligger ju högre än över Europa. Men Kista drar ju upp den delen ganska mycket. Och det är väl egentligen i närförort som vi ser de största problem med strukturella vakanser. Medan i Stockholm så är det ju fortsatt stekhett, trots att hyrorna är på väldigt höga nivåer. Jag ska inte bli långrandig med den här bilden, men mer att, och den här bilden kan variera lite grann beroende på när man frågar capital markets. Vi har fortfarande bra investerarintresse när det gäller samhällsfastigheter och ja, supercore kontor. Det är egentligen, men vi är lite mer osäkra med Alektas problem. Man byter vd, man byter förvaltningschef, man utvärderar allting. Det är lite stannar upp, folk som ja, Lars Johansson ska sluta. Det är inte riktigt lika supercore-kontor som kommer komma ut i den här marknaden, tror jag. Så att, lite mer osäkerhet även längst upp. Sen är det ju, bostäder ligger ju relativt lågt i den här listan. Vi tror att bostäder, vi ser att det som har rört sig uppåt är faktiskt nyproducerade hyresrätter. Men det är svårt att få igång projekt. Det är väl där skon klämmer. Normhyrorna går upp, yielderna går definitivt upp. Men det är svårt för utvecklare att dra igång projekt med ingångsvärden och fortsatt stigande byggkostnader. Och sen är det bankernas fel att retail är i botten, inte driftsnettorna. Det är fortfarande en väldigt bra återhämtning när vi tittar på kassaflödena i många retailfastigheter, men det går ju inte att finansiera dem. Det borde väl ändra sig någon gång, men inte i brårasket. Noterat miljö, om vi kommer in på det och använder det som lite grann kanariefågeln i gruvan. De här två graferna kan se lite spretiga ut. Vi har substansrabatten, eller premium då på grafen till vänster. Högst upp så har vi fortfarande premievärdering på logistiken. De ligger på omkring 12% premie. Det här var några dagar gamla. Siffrorna har inte ändrat sig så mycket. Om vi tittar på vad det här betyder för underliggande värde, så är det ju fortfarande att man förväntar sig stigande värden då på omkring, faktiskt med tanke på att de har lite högre skuldsättning, så är det omkring 7% stigande värden som man lägger in. Men det här är ju premievärderingarna på logistikindustribolag handlar ju mycket om bolagsnivå. Det är ju Sagax och Sagax-sfären som drar upp. De har haft en väldigt framgångsrik tillväxt i sitt förvaltningsresultat, återinvestera kassaflöden. Men det är definitivt en tilt. De bolag som är lite högre direktavkastningskrav och lättare att möta liksom, stigande räntor i kombination med låg belåning. Med undantag för Sagax, för de har fortfarande rätt hög belåning. Men så är det de som gynnas i den här värderingssituationen. Och hela sektorn ligger då på omkring lite drygt 40% rabatt. Det var lite drygt 20% när jag var här i november. Och det är med lite lägre substansvärden. Så att det är ju en rätt så brunt läge när vi tittar på hur börsen prisar in de här tillgångarna. Och en viktig anledning är ju att man behöver egentligen dämpa den här finansiella hävstången. Det är mer, för mig så handlar det mer om ränteteknisk grad. Kurvan till höger, längst till höger, är ju lite, där har jag normaliserat. Jag har utgått ifrån Q1-siffrorna mer normaliserat, så jag har inte tittat på rullande 12 månader. Så det är att trycka till det lite grann, men det är lite grann där vi kommer landa så småningom ändå. Så att vi, och covenants, refinansieringsriskerna finns ju där. Liksom när man börjar närma sig 1,5 på bostäder, man pratar om 1,75 på kommersiella beståndet, eller till och med över det, snarare än 75 till 2,25 i dagsläget. Bankerna är lite mer försiktiga. Och det är väl det vi ser risken här nu, att man behöver, det behövs mer eget kapital, och det är refinansieringsrisken som egentligen förklarar den här rabatt, en stor del av rabattvärderingen. Här har vi försökt att beskriva, den svarta linjen är de rapporterade värderingsgilderna. Det är medianen för alla i sektorn, liksom. Det är ju väldigt stor spridning. Men medianbolaget ligger i alla fall på ett avkastningskrav, värderingsgild på 4 och 95. Börsen prisar in den här på lite drygt 6. Så att, och vi, ja,
Vi har inte sett så här stor skillnad tidigare än när vi går tillbaka. Nu har vi en liten annan mix. Vi har mer bostadsrelaterade bolag som har noterats de sista egentligen tre åren, eller egentligen från 2019, så de sista fyra åren, vilket har dragit ner lite grann värderingsgilden. Och det är de nu som tillhör det segmentet som faktiskt är lite mer pressat kortsiktigt. Vi ser ju däremot, den här grafen visar också att yieldgapet, skillnaden mellan sin värderingsyield och en femårig swap-ränta, den är ju fortsatt rätt låg. Men tittar vi på den implicita yielden och den implicita yieldgapet, man får ju hitta vägar, så börjar vi närma oss lite historiska snitt. Men vägen dit, det handlar ju väldigt mycket om att börsen prisar in att värdena ska ner och eller att man behöver refinansiera sig för att helt enkelt klara de här högre räntorna. Så vi får väl se. Så att, och tittar vi på, nu handlar det här är historiska siffror, vi köper dem från CDS och AB, så jag vill inte hänga ut någon. Det är bolagen som vi följer, omkring 44 stycken, rangordnad på obelånad rabatt. Det är för att egentligen justera den här substanspremien och substansrabatten med att sätta den i förhållande till fastighetsvärdet. För det är lite grann det som är kvar om man skulle köpa ut de här bolagen från börsen till dagens kurs, vilket kanske är tufft. Då handlas ju då Arlanda stad i botten då, mycket projektrelaterat och en viss osäkerhet kring finansieringen bedömer vi. Men uppe i toppen här så är det ju Sagax, MP3, även Catena och SLP som ligger med, fortsatt med en viss premie då, på sin, både på till obelånad basis och på substanssidan. Vad ska man säga? Det som jag hoppas på framåt, det är att vi nu börjar närma oss värderingsmässigt, så börjar vi ju sektorn, den svarta linjen i grafen till vänster är relativ avkastningen mot börsen. Så att vi är ner i källan, det har börjat vända lite grann. Man kan säga att förhoppningsvis så blir det två steg framåt, ett steg bakåt. Det har faktiskt varit tvärtom under en ganska lång tid i övrigt. Och kortsiktigt så ser vi vi bedömer att det är en ganska bra korrelation med långräntor. Så jag har tagit med en inverterad femårig swap. Man kan alltid hitta samband när man gör en graf. Men de facto nu när långräntorna förhoppningsvis stabiliserar sig omkring 3%, så finns det en bra förutsättning för att sektorn vänder upp. Och tittar vi på grafen till höger, som är en gammal aktieanalys graf, på kvartalsbasis så är plupparna här rabatten vid respektive kvartalsskift. Och vi har ju faktiskt inte stängt ett kvartal på en rabatt över 40%. Det gjorde vi i och för sig i Q3 förra året, och vi var i linje med det ungefär i Q2 förra året. I båda de tillfällena så hade vi faktiskt positiv avkastning 6 månader framåt, men det blev i och för sig ett steg tillbaka sen. Liknande tendenser såg vi i slutet på 2008. Där också en väldigt hög rabatt inte räckte för att motivera avkastningen framåt. Det var först när man började se ljuset i tunneln, räntesänkningar, som avkastningen ordentligt studsade upp. Och det var ju i Q1 2009 och Q2 2009. Så man behöver inte vänta lika länge då som nu. Så pudelns kärna är lite grann vad man ska förvänta sig om räntorna. Och på vägen dit ska man vara lite grann försiktig. Och den här bilden tror jag blir extremt viktig. En yieldkurvan för att locka tillbaka. Jag skulle helst vilja se att den sträckade blå linjen hamnar över den heldragna linjen. Heldragna linjen är ju egentligen vad yieldkurvan är idag, och den sträckade linjen var den var för en månad sedan. Men allt annat lika, så när långräntorna kommer ner igen så ökar attraktiviteten. Men för än så länge så får man inte ihop avkastningskraven i sektorn. Och det är väl lite grann där man kan stanna här. Att vi har fortsatt väldigt osäkert läge, tunn transaktionsmarknad, och trots att långräntorna stabiliserat sig så ser vi fortsatt ett behov av att justera upp våra avkastningskrav, mycket för att det finns en ökad eller en fortsatt hög osäkerhet både kring finansiering, tillgång till kapital och egentligen investerarnas riskaptit. Ja, tack Niklas. Vi kör en kort paus och sen har vi några bolag som ska presentera, och så har vi ett panelsamtal med... Det blev inga frågor, så drog jag över. Ska vi... Nej, det är jag just saying.
Jag var ju långrandig som vanligt. Finns det frågor från publiken? Vi kan spara dem till middagen sen annars. Ja, jag tänkte det. Till panelsamtalet. Det också. Ja, tack Niklas. Tack.